ሻሎም ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም ሻሎም ግስ ፈሻምሊን ግስ ፍሪድ ወረሜር أنا حكم صلاح الدين مسحونا سيم كابنا CRG ستودينا لو معنتي متينا دلنا ديو إربرودة سالادين إربرودة سام سومي فرون CRG ستوديو لو مدما نزم عالت زهون زبلز أكال ندبلز أمعالت دبل نكو دور برنامج ناي och det här är det dagliga programmet som vi har det bästa ordet för den bästa dagen. ስለዚህ ሓደሽቲ ዝኾንኩም ኣብትናትና ቻነል ሰብስክራይብ ላይክ ኮሜንት ብምጽሓፍ ቤተሰብ ናይዚ ቻነል ኩኑ. Så för er som är nya, subscribe till kanalen så häng med och även skriv till oss det ni får ta del av. በዚህ ትምህርት እዚ ኣብ ህይወትኩም ትኸስቡ ዘለኹም ሰባት ለውጥ ደምጸልኩም ደሎ ሰባት ኩልኩም ትሰምዑ ዘለኹም ፕሊዝ ወይ ኣብ ታሕትናትና ቻነል ደሎ ፌስቡክ ኣቲኹም ሙሉእናትኩም ምስክርነት ክትጽሕፉልና ደስ ምበለና ነይሩ. Och för er som följer det här dagligen och ni har fått ta del av mycket saker från det budskap ni får höra, skriv till oss i vår Facebook-kanal och dela med er av det ni har fått ta del av, vittna för oss. ናይ ፌስቡክ ቻነል ኣብ ስታሕት ክጽሕፉልኩም እዮም ሕጂ ነዛ ተጻሒፋ ዘላው ሲድኩም ኩልኩም ጽሓፉልና. Vi kommer skriva vår Facebook-länk i den här dagens uppladdning så ta del av det. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ልዕሊ ምድላይ መንባር ድብል እዩ. Så dagens ord är lev över dina behov. እንታይ ማለት እዩ ልዕሊ ምድላይ መንባር? Vad betyder att leva över sina behov? ክርስትና ህይወትና እንደ ዓበና ክንከይድ ኮለና ኩሉ ዘድልየና ኦሬዲ ከም ዝረኸብናዮ ክንፈልጥ ኢና ንጅምር. När vi växer i våra kristna liv så börjar vi förstå mer och mer att vi har redan allt det vi behöver och vi slutar söka efter något. ስለዚህ ንሓደ ነገር እንድሕር ደይ ረኺብካዮ ናትካ እንድሕር ደይ ኮይኑ ነቲ ነገር እቲ ኣዚኻ ክደልዮ ትጅምር. När du inte har någonting och du har inte det hos dig så börjar du leta efter det väldigt intensivt. ናትካ ምስ ኮነ ግን ከምቲ ናትካ ከይኮነ ክደልዮ ትውዕል ዝነበርካ ኣይደልየን ኢኻ. Men när det har blivit ditt så slutar du leta efter det så som tidigare när det inte var ditt. ስለዚህ ልዕሊ ምድላይ መንባር ኢለኩም. Och därför vi sa lev över dina behov, det behov du letar efter. ሰላም ትደልዩ ኣለኹም ኦሬዲ ሰላም ናትኩም እዩ. Så om ni letar efter frid, frid är redan ert. ንኣምላኽ ትደልዩ ኣለኹም ኦሬዲ ኣምላኽ ኣብ ውሽጥኹም ኣሎ. Om ni letar efter Gud, Gud är redan inom er. ህይወት ንደሊ ኣለና ኦሬዲ ህይወት ኣብ ውሽጥና ኣላ. Letar ni efter liv, ni har redan liv inom er. ብክርስቶስ ዘድልየና ኩሉ ናትና ኮይኑ እዩ. Allt det vi letar efter har blivit vårt genom Kristus. ስለዚ ኣብ ናይ ክርስትና ህይወትና ኣዚና እንዳዓበና ብዝኸድናዮ መጠን ኩሉ ናትና ከም ዝኾነ ክበርሃልና ይትጅምር. Så när vi i vår kristna liv börjar växa, med det mått vi växer så börjar vi inse att allt är redan vårt. ጥበብ ኣምላኽ ናትና እዩ. Guds vishet är vårt. ጸጋ ኣምላኽ ኣባና ኣሎ. Guds nåd är redan över i våra liv. ኢድ ኣምላኽ ኣብ ልዕሊና እያ. Guds hand är över våra liv. መንፈስ ኣምላኽ ኣብ ውሽጥና ኣሎ. Guds ande är inom oss. ህይወት ክርስቶስ ኣባና ኣላ. Kristus livet är i oss. መጽሓፍ ቅዱስ ቀዳማይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 3 ካብ 21 ክሳብ 22 I första Korinthierbrevet kapitel 3, vers 21 till vers 22 står det så här. ጳውሎስ ወይ አጵሎስ ኬፋ ኾነ ዓለም ኮነት ህይወት ኮነ ሞት ኮነ ዘሎ ኾነ ወይ ዝመጽእ ኩሉ ናትኩም እዩሞ ሓደ እኳ ብሰብ ኣይመካሕ. Och så här står det. Därför ska ingen skryta över människor, för allt är ert. Paulus, Apollos och Kefas, världen, liv och död, nutid och framtid, allt är ert. ይሲ ኩሉ ናትኩም ኢልና. Allt är ert står det. ናትና ዘይኮነ ነገር ወላ ሓደ የለን. Det finns ingenting som inte är vårt. ገለገለ ትጾምሎም ትበኺሎም ትጽልይሎም ዘለኹም ኦሬዲ ናትኩም እዩ. Vissa saker ni redan fastar, gråter och ropar för de är redan ert. ስሊኦም ምጻም ከማን ኣየድልየኩምን እዩ. Ni behöver inte ens fasta för de sakerna. ምኽንያቱ ናትኩም እዩ. Och det är för att de är redan ert. ምእማን ይደልየኩም. Ni behöver bara tro. እቲ ብክርስቶስ ናትና ዝኾነ ብእምነት ስለ ዝኾነ ናትና ብእምነት ካይና ንጥቀመሉ. Och eftersom det som är vårt i Kristus, eftersom det är genom tro vi tror det, behöver vi hämta det genom tron också. መጎስ ኣምላኽ ምሳኹም እዩ. Guds barmhärtighet är med er. ካብ ስለ መጎስ ክትበኺዩ ክትጽልዩ ክትጾሙ ትውዕሉ. Att ni ska ropa och be att Guds barmhärtighet ska vara över er, att ni fastar för det. ክርስቶስ መጎሰ ኢልኩም ብእምነት ምብርባር ይሕሸኩም. Börja res er uppstället och säg Gud är min barmhärtighet. Praise God. መጽሓፍ ቅዱስ ኣብ ሉቃስ ምዕራፍ 15 ሓደ ዛንታ ኣሎ. I Lukas evangeliet kapitel 15 finns det en historia.
تزانتا تفولتو يخم نايتهم كل التحواتي Fler av er kan känna till det här budskapet, det är om 2 syskon. إذن 2 bröder. كل التأحوات تخكلين يا زخونا سلا أبو أم رديت هاي نقولنا. Dessa 2 bröder hade inte rätt bild av sin far. يسي مصحف قدوس كاب تقصي إسران شعتن كساب سلاسان حدن دولهم بولكمي. Från vers 29 till vers 33 står det så här. نسو غنا نبؤ إنه كندزا عمد تجزا أكوها كاب تأزازات كون كتو أي حلفكن نعيسي مس أعرقتي زحقوس محسق أكوا أي هاب كنن أزي نجنزبك مس أمنازر كوينو بليعو زودة ودخا مس متأجنا سبحت لا محرد كلو إلو ملسلو نسخة وديه نسخاس كل ساعة مساي علوها ناتي زبالة دما ناتكايو إذا حوخا غنا مويتو نيرو حاويو تأفئي نيرو ترخيبي إمو كنحقوسن باك بلنان يقبأ الناي كساب سالاسان كلتن. Och det står så här. Från vers 29. Men han svarade sin far, här har jag slavat för dig i alla dessa år och aldrig gått emot ditt ord. Och mig har du aldrig ens gett en killing så att jag kunde fira med mina vänner. Men när han där kommer hem, din son som har varit och festat upp din förmögenhet tillsammans med horor, då har du slaktat guldkalvan för honom. Fadern sade till honom, mitt barn, du är alltid hos mig och allt mitt är ditt. Men nu måste vi fira och glädjas åt, för din bror var död men nu har fått liv igen. Han var förlorad men nu är återfunnen. أبتنا معلت مصحف معرف لوقاس 14 إلنا بجيجا يتصحف أدلا. I den dagliga boken ni får så står det lite fel. Det står kapitel 14 men det ska vara kapitel 15. 15 تكون نيروا. أبزو تحوف زي زجرم حقل. I den här texten vi läser det finns verkligen vissa fascinerande sanningar. إذا قال عزم صبوخ سرح كله أبناته نبرتي سرح كم زلوا عيفلت النير. Den här sonen, han arbetade med sin far. Han hade inte förstått att han jobbade också för något som redan tillhör honom. إسي نبؤ زبالة ناتو مخانو عيفلت النير. Och han visste inte, han kände inte till allt som var hans pappas, att det tillhörde honom också. سلازي ناتو مخانو سلازي فلت زنبرة نتناتو نبرتسي اندا دليو اندا نافقو اندا تصمو ينبر نير. Och eftersom han inte visste att det som tillhörde hans pappa tillhörde honom så levde han i längtan att det ska tillhöra honom. Han längtade efter något av det han ska kunna få ta del av. مسعرختو كافتنا يبو مقواسة أوتيو كزانا قاعدة لنيري. Han ville fira med sina vänner från det kyckling och tarnet som tillhörde från sin far. قلنات مخانو سلازي فلت بقى طرح يحلمكم طرح دسولو نيرو. Men eftersom han inte visste att det tillhörde honom, han drömde endast och drömde bara om det. نبؤو مستزاربو أبو زقرم قال نجيرو مساي كل خاكونا تيزبلا كله ناتكايو. Men han pratade med sin far så berättade hans pappa att när du är med mig så är allt mitt ditt. يسي نبؤو مايند أين برانطولا. Sonen hade inte sitt pappas tankesätt. بزو حسباتنا أملاخ نشكرو ني أملاخ مايند سلادي بلنا. Många av oss vi skapar lite problem inför Gud därför att vi har inte hans tankesätt. حواري بولس كزارب كله قلنا إحنا ناي كريستوس حساب ناي كريستوس أمره لنا يدل. När aposteln Paulus pratar i Nyhetstestamentet säger han, vi har Kristus tankesätt, vi har Kristus tankar. أنت دا ناي كريستوس حساب علىكم كوينو كله ناي كريستوس زبالة ناتكم مخانو تفلتوش جمهوريا. Och om ni har Kristus tankar i er, då börjar ni förstå också allt som är Kristus, det tillhör er. شو ناي prosperity life كنورا جمهوريا. Då börjar ni leva ett liv som är framgång. كله ناتكم يه. Allt är ert. ناتكم تتقوم لنبر عيتدليوا. Använd det som är ert. Leta inte efter det istället. نسهم بلوتس آدم كبراتن يوم. Ni är värdefulla och segrare. Shalom. Guds frid.